Arbetslöshetsförsäkringen är otroligt viktig, både för individens ekonomiska trygghet om man blir arbetslös, men också för vår omställningsförmåga på den svenska arbetsmarknaden. Idag träffar jag TCO-förbundens A-kassor för att diskutera framtidens arbetslöshetsförsäkring. Och det är egentligen två saker som jag vill lyfta fram där. Det ena handlar ju om att vi måste fortsatt höja taket i A-kassan. Ni kommer säkert ihåg att vi förra året fick en takhöjning, och det är något som TCO har kämpat för i många år. Så det var vi väldigt glada för. Men politiken måste se till att fortsatt höja taket i A-kassan. För annars kommer det innebära att om 10 år så kommer försäkringen att vara faktiskt lika usel som den var innan takhöjningen. Så det är den första frågan. Den andra frågan jag vill lyfta idag, det är ju behovet av att bredda försäkringen så att fler omfattas av den. Idag har vi ungefär 200 000 som är öppet arbetslösa i Sverige. Och av dem så är det 95 000 som omfattas utav försäkringen. Det innebär alltså att mer än hälften av de öppet arbetslösa får förlita sig till bidrag, alltså kommunens försörjningsstöd, eller till anhöriga och kanske privata besparingar. Det duger inte. Vi måste se till att försäkringen breddas så att fler omfattas och att försäkringen också är anpassad till dagens moderna arbetsmarknad där allt fler har tillfälliga jobb, där vi har fler kombinatörer, fler egenföretagare. Jag ser fram emot att regeringen fattar sådana viktiga beslut för framtiden, och där kommer TCO att vara en stark påverkanskraft.